När folk brukar klia sig i huvudet och undra om det är något Suzuki själva har byggt eller om det är hemmabygge. Jag har faktiskt byggt en blå också. Men den sålde jag och då, det ångrar man ju som allting annat man säljer. Då byggde jag en till. Hallå! Dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. Idag ska vi träffa två personer. Christer som har ett intresse för mopeder från 1976 och lite andra grejer. Och sen lite längre ner på gatan så har vi Ben som har samma intresse för samma typ av moped, men lite mindre. Ja, ni kommer att förstå. Men vi börjar med Christer. Tjena! Hur är läget? Det är bra. Jag har dragit fram en massa mopeder här. Jajamän. Vad är det här för samling då? Ja, det är det jag har hållit på att pyssla med under årens lopp. Det är lite terapi. Jag började när jag flyttade till Varberg. Jag har ju inte alltid bott här. Skaffade jag lite monarker och lite crescent för jag tyckte det passade då i och med att man bodde här. Men jag hade ju ingen relation till de mopederna så att jag tänkte det att nej, vad hade jag själv när jag var 15? Ja, det var ju en Suzuki K50. Jag provade att köpa en. Och sen så gick det överstyr. Så det blir några stycken. Ja, men du har ju inte bara Suzuki. Men vi kan ju börja titta på vad du har här då. Ja. Vi se vad det är in och ut. Du har ju en cross i bakgrunden också. Jajamän, med en Suzuki-motor. Jag säger, det där är väl en Push va? Ja, det är en Push Magnum X tror jag den heter. Med en Suzuki K50-motor. Är det någonting du har byggt själv? Nej, jag har köpt den som det var. Eller jag köpte den på grund av motorn. Den gick lite halvdåligt så lite rengöring och lite byte av bensin så det kan fint sen. Ja, vad är det första för någonting då? Det är en snarlik kopia till den jag hade när jag var 15. Den var grön och den hade ungefär det utseendet som denna har. Jag hade en 76a så detta är också en 76a. Ja, det är väl tanken att det ska bli min blivande åkmoppe. Jag vill inte göra jättemycket med mopparna utan de ska helst se ut som när jag köpte dem. Men lite små förändringar kan jag göra om det är fel kåpor eller något liknande så kan jag byta ut dem till rätt kåpor då, men inga större förändringar. Den var inte svårstartad. Nej. Det är lite roligt för jag har precis byggt den. Har du? Ja. Jag skruvar ihop det sista idag. Ja, toppen är annorlunda. Det är ju en FS1-topp på den. Och det ska bli hög komp. Så det är lite bättre tryck i den. Men ljuddämparna är också annorlunda? Ja, det är ju överliggande på den gröna. Och det fanns väl som tillbehör. Och på de äldre så var det ju standard. Jag hade det på min K50 när jag var 15. Så det vill jag ju ha på den. Och den andra ljuddämparen som är längsgående där på höger sida. Det är väl inte världens bästa ljuddämpare. De flesta brukar byta ut dem mot Yamaha Cool och få lite bättre effekt, men det är original. Nästa är en moppe jag köpte i Fjärås. Det är nog en 10-12 år sedan jag köpte den. De kostar ju inte jättemycket på den tiden. Det var några tusenlappar. Och den har jag haft stadigt och kört med som min åkmoppe under alla dessa år. Haft den på flera stycken sådana mopperallyn och jättetrevlig att köra faktiskt. Det är en 78. Ja, det som skiljer dem åt det är ju lite småkåpor och lite så här, men speciellt baklyset ser man ju då att det är en 75-76 för de har ju hundbenet. De senare modellerna hade en mer fyrkantig variant. Jag älskar hundbenet, jag vet många hatar det men det är min favorit. Är det någon du föredrar mer än någon annan? De som är då från 76, det är de jag försöker samla på mig. Så tanken är väl att jag ska fasa ut det som inte är Suzuki K50 76 då, utan jag vill bara ha 76orna. Så det blir 76-mannen då? Kan man säga. Det är roligt. Men sen är det ingen Suzuki? En Mona Scott som jag köpte här i Varberg. Det är halvtrimmad sådär. Gör väl 45-50. Det var någon familj ute i Bua tror jag. Jag köpte den. Kostar inte heller några jättestora pengar. Jag har ju hållit på i några år. Den har jag också haft som åkmoppe. Något år eller 2. Trevlig. Sitta och köra på. Mycket snack får man med folk när man kommer med något sånt. Den lilla gula där, tror det eller ej, men den är faktiskt lackad gul på fabrik.
Den finns inte i den kulören. Det visar sig att den har reklamchefen på Monark ägt. Eller han köpte den till sin dotter. Hon skulle ha någonting att åka till stallet med. Hon vill inte ha de här 70-talsfärgerna som fanns. Det var väl orange och grönt och lite olika färger. Så hon ville ha den gul, pippigul. Den är pöl och de lackar den på fabriken innan de monterar ihop den. Och det är jag och han som har ägt den. Så den är ju lite rolig. Vi ser om man är med på banan idag. Och så är det en push. Säger du push eller puck? Jag säger push, jag är från Göteborg. Men ni säger ju kex och såna grejer också. Ja, jag säger kex. Gör du det? Ja, Jajamän, okej. jajamän. Nej. Lakrits då? Lakrits säger jag, ja. Eller lite lakrits eller något? Nej, jag säger lakrits. Ja. Jag vet inte hur de säger det i Göteborg. Det är som min fru, hon säger kaviar. Jag säger kaviar. Jag säger kaviar, ja. Ja, kaviar, då har du en tredje variant. Den var det en god vän till mig som frågade, vill du köpa 2 mopeder av mig? Det är min pappa som har haft den och kört tidningarna med, sa han. Den kommer ner från Karlshamn. Så han körde upp dem till mig för någon tusenlapp eller 2 tror jag betalade för dem. Och så tänkte jag att den skulle min fru ha istället för en sån här plastraket som hon kör på. Jag har inte riktigt fått den till att... Den är inte helt 100 än, så att den är ju fortfarande under reparation kan man ju säga. Men sen har du gått lite bananas med en K50 här. Ja, det har ju det. Jag kan ju inte låta bli att köpa när jag ser något. Så. Och är det då hyfsat bra pris så... Men är det du som har målat den? Nej, det är föregående ägares flickvän tror jag. Hon fick väl uppdrag att göra någon militär variant. Jag tycker att det kan väl passa sig. Den hittade jag också faktiskt i Varberg. Den var fullknökad med olja. Så det gick inte att starta den. Den var ända upp till korken. Så när jag fick hem den så tömde vi ur oljan, eller bytte oljan. Och så fyllde vi på då 1/2 liter som det skulle vara. Det var nog 2,5 liter i den tror jag. Då helt plötsligt så gick den som en normal moped. Och sen har du en 125. Ja, en GT 125. Också köpt i Varberg. En gammal farbror som bor inte långt härifrån som hade 2 stycken. Han frågade mig, eller tjatade typ på mig att jag skulle köpa Mavan. Jag hade köpt lite annat utav honom sedan tidigare. Så ja, jag köpte dem utav honom, bägge 2. Den ena var utan papper och den har jag bytt bort mot något annat objekt som jag också har gjort mig av med. Men det finansierade hela det köpet. Han har en bomb på väggen. Ja, man kan man tro. Vad är det här för någonting? Ja, jag var på något dödsbo så de sålde ut massor av konstiga grejer. Så jag råkade hitta den där i en hög med gamla båtmotorer och kåpor till, jag vet inte vad det var, allt möjligt skräp. Det är någon typ av tidur, så kan jag stänga av strömmen som han har byggt troligen. Det är jättecool. Och veva upp den först. Nu går armen mot en trä. Ja. Jag ser om bombteknikerna godkänner den. Vilken jävla grej. Alltså förnuliga gubbar. Tänk dig vad han måste ha tänkt. Ja. Men då har han svetsat på en liten pinne här då. Där. Ja. Så snurrar den och så trycker den på den här som trycker. Men det är jättesmart. Det är det som är när man går på loppis eller man går på dödsbon och så här. Det är det som gör att man tycker att det här var roligt. Det är sådana prylar. Har du ännu fler mopeder ju? Ja, här är kommande objekt. De har stått i några år nu men ja, vi får se när jag ger mig på de här. Är de enkla att meka med då? Väldigt enkla. Det är väl ett av skälen till att man fortsätter. Det är extremt lätt att meka med. Du har ju massa ramar och allting här ju. Ja. Hur många Suzukis har du? Ska vi börja räkna? Här har vi 3 objekt. Här har vi 3. Det står 3 där nere på gatan. Kan nog sätta ihop kanske 10, 12, 15 kanske.
totalt. Hur länge har du hållit på att samla sånt här då? Ja, i omgångar har jag väl hållit på kanske 15 år. Har hållit på med det. Det var ju jättebilligt i början. Det är inte billigt längre. Den här tycker jag är lite rolig. Den har fastsvetsade hållare för motorsågar. Du stoppar ner svärdet där. Han har haft den och kört den i skogen. Haft 2 motorsågar med sig. Så det är väl nästa objekt tror jag. Du måste köpa motorsågar då? Ja, det har jag. Jag har väl kanske en 30 stycken. Va? Varför det? Ja, det är roligt det med. Det började väl med att jag köpte någon och så fick jag igång den. Den gick ju inte. Så tänkte jag, man kan väl pilla med det då. Hitta motorsågar som för någon billig pengar så fixar man ordning dem. Den tycker jag är lite rolig också. Den är på 120 kubik. 5,5 hästar. Det är nog det största som Jonsered har gjort. Tror jag. Och så väger de bly. Ja, den är tung. Det finns mycket tyngre men vad kan det vara? En 60-70-talare. Ett gott tjockt svärd på den. Det var riktiga män som sprang i skogen för. Det var det ju. En av de minsta motorsågarna jag har sett faktiskt. En Sugarsaw. Vad hittade du den då? Den köpte jag utav min svåger faktiskt. Är det där det äldsta du har? Det tror jag. Det är nog början på 50-talet. Kan vara 40-talare. Ja, det är lite svårt för jag hittar nästan ingen info alls på nätet. Jag tror den är amerikansk. Kalifornien står det bara. Men alltså var kommer motorsågsintresset ifrån? Ja, det är väl motorer. Det luktar och det ryker och det är kul med motorer. Det är ganska långt ifrån moped. Ja, tycker du det? Man går ju på bensin båda två. Men alltså, när började du med det här då? Ja, det är ungefär samtidigt som jag höll på med mopederna. Det är en svensk såg, den stora där. Oj jäklar. En Jobu. Jag minns inte vad den gjordes. Om det gjordes i Mölndal eller något liknande. Brukar du starta upp dem också? Jag brukar göra det men jag har saknat förgasare på den här. Det ska tydligen sitta en bing på den. Jag fick tipset ganska nyligen av en gubbe. Hörru vilken rolig samling. Mm. Det var lite oväntat med motorsågar. Ja. Och sen längre ner på gatan så har vi Ben som också har ett intresse för K50. Jag snöade in på små mopeder och monkeybikes en dag och när jag var 15 så fick jag en vanlig K50 i present av pappa då. Och sen dess har jag också hållit på med Suzuki K50 just. Och en dag så hade jag kapen i näven och ölen i andra liksom. Och då kom det fram en sån här liten plutt. Byggd för att efterlikna så mycket som original som det går liksom. När folk brukar klia sig i huvudet och undra om det är något Suzuki själva har byggt eller om det är hemmabygge. Och det är faktiskt andra jag har faktiskt byggt en blå också. Men den sålde jag och då, det ångrar man ju som allting annat man säljer. Då byggde jag en till. Det funkar för en 100 kilos snubbe. Det gör det faktiskt. Folk tror man sitter jätteobekvämt på de här små men det gör du faktiskt inte. Det är inte alls så farligt. Jag körde faktiskt chicken race med den här nu förra året. Körde jag det gick faktiskt felfritt. Så den är kortad på 3 ställen själva ramen då. Sen får man ju sektionera svingen också, korta ner den och sen har jag använt monkeybikes skärmar har jag använt. Och sen hjulen kommer faktiskt från någon sån vad kallar man dem? Fiddy. Närmare bestämt Honda CRF 50 har jag tagit dem från. Tanken är ju en historia för sig själv. De som kan Suzukis historia och K50 just, de vet ju precis vad detta är. Men för de som inte vet så är ju detta är en helt original Suzuki-tank. Som Suzuki gjorde i få upplagor. Och de kallade den för ersättningstanken. Så denna är helt original, helt olackad med originaldekaler och allting. Så rätt ovanlig pjäs. Varför skulle man vilja ersätta den man hade?
Om jag har uppfattat det rätt så sålde en annan typ av sadel som man kunde köpa till. Och då behövde tanken vara kortare för att få på den sadeln liksom. Men den första du byggde, hade du samma typ av tank på den då? Nej, den hade jag faktiskt inte samma typ av tank, utan där tog jag en vanlig K50-tank och kapade av den på mitten och svetsade ihop den. Det var innan jag hade ens fått nys om att de fanns. Så då tänkte jag, då kapar jag av den och svetsar ihop den. Men det här är mycket bättre om man nu får tag i en sån, men får du tag i dem så är de dyra. Det är ju Suzukis original Pop Green, kallade de ju den på 70-talet och sådär. Sen har ju själva originaltanken blivit lite blekt när den har legat, och det här är ju helt nylackerat, så det är ju lite nyansskillnad. Nej, men som jag sa, att jag fick ju en K50 när jag var 15 och sen har det bara blivit K50. Och det här är ju en av dem som jag har satt ihop som jag vill ha det. Jag kände att jag vill bygga en svart nu, och då blev den väldigt svart. Och sen kom jag över en sån här ny Kina-snurra. Tänkte jag provar, och den går hur fint som helst. Det är liksom bara kicka och kör, och snål, riktigt snål. Du behöver inte tanka den heller. Pålitliga kinesmotorer är det faktiskt. Men sen har jag ju byggt här, haft en kompis eller bekant som har byggt fästen åt mig här. Så det går ju hur lätt som helst att plocka väck det och sätta i en vanlig K50-snurra. Bara med lite plattjärn och montera 30 toppen där, så har jag lust så går det. Ja, här har vi fars moppe då. Jag köpte den som rullande chassi av en bekant / kompis här bortåt i knutarna. Han hade för lite tid, så han fick inte ihop den redigt. Så där har jag ju dratt isär motorn i molekyler och bytt lager och packningar och packboxar och cylinder och allt vad det innebär. Putsat upp och lackat kåporna, för tanken hade han redan lackat. Så jag fick ju lacka kåporna och lykthuset och sådär till det. Men så visade det sig att han hade använt en annan grundfärg än vad jag gjorde. Så det blev lite annorlunda nyans där. Det ska ju vara den mörka, men han hade lite ljusare, så det blev lite mer sena på den. Så det blev lite så här halvt, och sadeln blir också lite konstig. Men det är tanken, det ska bytas det också med tiden. Sen kan man tro att det är en monkeybike. Ja, det är ju det, fast inte en Honda då, utan en Jincheng som de kallar den. Som har fått sig en helt ny Lifan-snurra har den ju fått. Det blir lite mer drag. Denna köpte jag faktiskt hyfsat som den ser ut nu faktiskt av en kille neråt. Han hade fått cancer så han skulle avveckla. Usch, jobbigt. Ja, det var sådär. Nej, men så den har fått lite nya skärmar, ny motor, ny dämpare, kåpor och ljus, och se till så allting funkar helt enkelt. Och så tröttnade jag på 50 kubiken, så då åkte i en 107 kubik istället. Så den rör på sig. Det är som att åka go-kart på 2 hjul, tycker jag det är när du har monkeybikes. Alla undrar varför vill du åka så små, du är ju så stor. Men det är något visst med de här småttingarna. Sen har du en fake Honda. Ja, den köpte jag helt ny 2020. Så det är ju en SkyTeam, det är ju också en kopia precis som Monken. SkyTeam Skymax vill jag minnas de heter. De är ju kopior på gamla Honda Dax då, som Honda gjorde på den tiden. Lite förfinad med större tank fick de, och rejälare gaffel och skivbroms och sådär. Så den åker du väldigt bekvämt på, och jättesnål åker du. Det är liksom, du behöver liksom inte tanka någonsin, höll jag på att säga, men den är väldigt snål. Ja, så den är ju reggad som en EU45-moppe den, och så får du skjutsa på den också om du har lust med det, och det går även det, så den är tillräckligt stark och sådär. Så ja, den har jag använt mycket. Den är jag jättenöjd med. Hörni, nu hinner vi tyvärr inte mer. Jag måste vidare till nästa ställe och spela in ett nytt avsnitt. Tack Christer, tack Ben, och tack för att ni har tittat. Vi syns nästa vecka. Hej på er!